Hallå där! Ja, vi hade ju Vetlanda igår och jag har avvaktat lite med att göra en video på det här, för jag ville prata med poliser. Jag har ju ja, djup kontakt fortfarande med poliser och det är de erfarna poliserna. Och idag fick jag en information som jag tyckte var oerhört värdefull och det är den jag kommer att ta upp. Modus bakom terrordådet. Det är ingenting som har varit uppe i media, men jag är ganska säker på att de jag pratat med nu jobbat länge med gängbrottslighet, jobbat högt upp i det polisiära och jag litar fullt ut på den information jag får från dem. Men vi kan ju bara backa bandet lite grann nu. Nu var det ju en 22-årig ja, påstådd 22 år för vi ska ju komma ihåg att ingen av de här har haft pass med sig och åldersbedömningarna har varit relativt eh, märkliga. Eh, genom, ja, sen 2015 och lite tidigare också när de började komma, men det var 2015 när den stora vågen kom. Jag har själv kritiserat det här, jag var inte uthängd för det, men jag stod kvar, för att jag vet att eh, majoriteten av de här Eh, afghanerna, speciellt de som kommer från norra Afghanistan, de sysslar med knark. De eh, tyvärr, vilket jag tycker är sorgligt, man söver barn i norra Afghanistan genom att blåsa opium i ansiktet på dem. Det här är information direkt från FN-personal som har varit på plats i flera år. Eh, 87 procent av pojkarna har blivit utsatta för åt, eh, sexuella övergrepp av vuxna män under sin uppväxt. Sexuellt skadade, narkotikaskadade. Så det är inte några hela människor vi väljer att ta in här, eller vi väljer. Löfven och gänget väljer naturligtvis. Och Annie Lööf framförallt, som körde över allt för att få igenom gymnasielagen. Gymnasielagen som innebar att de skulle få stanna om de skaffas en gymnasiekompetens. Vilket ytterst, ytterst få har gjort. Det är väl något hundratal vad jag vet av 9000 som har gjort det. Medan kriminaliteten har brett ut sig. Det råder det ingen tvekan om och där backar inte jag för jag har alla siffror från polisen och vad de håller på med och det är knark och knivskärningar och allt annat. Det som polisen tidigare sagt, är det modus kniv så är det garanterat en afghan. Och det här är bara det polisen berättar för mig. Det här som händer i Vetlanda nu, bara vi tar den delen, alltså han är tidigare narkotikadömd. Och den här eh, mannen har eh, ja, tydligen eh, sökt nytt uppehållstillstånd nu. Och det är oklart, för det handläggs fortfarande. Han har sökt tidigare. Och eh, det, det är ju Annie Lööf och eh, Löfven framförallt här som har tagit in de här människorna. Varför man bara tar in män? Ja, det är rätt märkligt. Och man kallar dem för ensamkommande, fast de flesta har ju naturligtvis familjer. För Den andra halvan av afghanerna kommer från Iran där de växer upp i medelklassfamiljer och har det rätt bra. Men Sverige har ju blivit en liten magnet för allt och alla att komma hit. För Det finns inga gränser innanför landet. Det är fullkomligt gränslöst. Det som blir så bizart i det här... Det är ju för det är för första ju Rapport började här när det hade hänt och pratat tillhygge och ville överhuvudtaget inte säga någonting om vem den här mannen var. Sen liksom, när fri media, ska vi kalla det för, inte alternativmedia, fri media gick ut tidigt med uppgifter om att det var en afghan. Då hakade Expressen på här i morse också med samma uppgifter. Så att jag hänvisar bara nationalitet till det allmän press nu går ut med. Det som sen blir är naturligtvis att folk är förbannade. För nu slaktas det bokstavligt talat svenskar här ute på gatan random. Och det var tydligen sju stycken och det var enbart män han gav sig på. De ligger på sjukhus. Det var ju tre som var livshotande och två allvarligt och resten lite lindrigare skadade. Men då kommer ju en kritik mot Annie Lööf. Och naturligtvis är det inget Annie Lööf vill ha. Så att nu ska den här kritiken anmälas som hat. Det är liksom sent en strategi. Nu ska vi liksom slå ifrån oss. Och vad gör då Stefan Löfven? Han ställer sig naturligtvis och säger att det här har ingenting med invandring att göra. Ingenting överhuvudtaget. Självklart inte. Det är bara det att vi har fått hit 9000 afghaner som i stor del ingår i brottslig verksamhet, narkotikahandel och våld, rån och annat ont. Vi har kriminella klaner utöver det. Och jag menar, ingenting av det har med invandring att göra. Det bara råkade bli så. Det faller alltså en stor skugga över de skötsamma invandrarna, vilket de här att hjärnorna inte förstår eller vill förstå. Så var jag av agendan hela tiden att överbelasta med våld och sen försvara det. Alltså nu är det ju verkligen, om inte folk vaknar, när Löfven står och säger just det här. Hallå! Tillbaka till mitt samtal med poliserna. Från säkra källor kan jag säga just nu så är det här redan någonting som polisen vet att det pratas om i de afghanska gängen. Att får man inte uppehållstillstånd så kommer man göra sådana här dåd. För då hamnar man kanske i ett svenskt fängelse och med tiden får man stanna kvar. Så det blir liksom en omväg in till ett uppehållstillstånd. Det här är förmodligen inte då det sista dådet vi får se. Fler svenskar kommer att offras. Fler oskyldiga kommer att offras. Och det här är så bedrövligt. Det här är det tillstånd som svenska folket i stort har röstat fram. Och resten av vägen har politikerna själva myglat ihop. Glöm inte att Annie Lööf hoppade upp i knät, övergav på Löfven och övergav så att säga, sitt block och lovade äta upp sin högersko bara för att hon, om hon någonsin skulle samarbeta med sossarna. Vi har lögnare, vi har bedragare. Vi har alltså så medskyldiga till de här dåden. Och nu är det faktiskt dags att vakna. Alltså ni som ändå har skyggat, nästa gång kanske det är er tur, eller någon andra, nära anhörigs tur. För det här är inte no något planerat mord, utan det sker. Att man tar dem som är i närheten. Det var precis det som hände i Vetlanda. Det var slumpvis utvalda människor som fick bli knivhuggna av den här 22-åriga afghanen. Det här är en sorglig utveckling och jag bara säger det. Nu tar vi bort alla rädslor för vänsterns rasistkort och ja, du kan bli blockerad här och där. För nu handlar det om liv och död. Bokstavligt talat. Jag har så många poliser nu som är så uppgivna och så frustrerade. För de vet precis hur den här kriminaliteten är. De är bakbundna i sin tur av sina chefer som tillsattes av Eliasson som sparkade 425 chefer för att sätta dit socialdemokratiska politrucker. För, som polisen säger, man blir inte befordrad. Man får inte någon, någon väg uppåt eller utåt om man kritiserar kåren. Man blir bestraffad. Så man har satt munkavle på allt och alla bara för att kunna genomdriva den här agendan från helvetet. För det är precis vad det är. Och det är naturligtvis så att vi har ledare som inte vill det svenska folket väl. Och nu återigen påminnelsen när Löfven står och säger det har ingenting med invandring att göra. Jo, det har jättemycket och helt och hållet med invandring att göra. För de här människorna ska inte vara i det här landet. Och Annie Lööf likadant, precis lika skyldig. Och nu ska hon anmäla kritikerna. Det här är bara sorgligt. Så vi behöver en folklig resning. Och jag vill gärna att alla kommer ut på gator och torg. Och den stora chansen finns nu på tusenmannamarschen på lördag. Samling Medborgarplatsen klockan 14. Och jag hoppas verkligen att det blir tusentals, för då kan inte polisen stoppa det. Och det kommer att bli ett liv och ett avtryck. Och förhoppningsvis en ny start. Så fega inte ut nu. Jag pratade med folk från Malmö som skulle ta sig upp idag och jag tycker det är jättekul att folk faktiskt engagerar sig. Det behövs. Sist men inte minst vill jag bara, så länge vi har, så behöver vi kunna försvara oss. Och jag vill rekommendera, jag lägger in den reklamfilm som är ny för självförsvarssprayerna som är tillverkade i Tjeckien, som tjeckisk polis har. Och jag har gett bort till mina nära och kära och de finns i Swebb TV butiken nu. Så jag lägger in reklamfilmen och en länk där du kan beställa direkt. För jag vill faktiskt nu, så länge det här inte löses och vi garanteras trygghet, så behöver vi ha någonting att försvara oss med. Så sorgligt är det. Det var mina tankar för idag och jag hoppas att du får en trygg vecka. Men ha lite ögon i nacken. Vi vet inte vad som kommer att hända, men så länge som inte det här löses, så, så har vi det samhälle så, som folk i stort faktiskt förtjänar. Och det är väldigt tråkigt. Hej då!